Nu ska vi börja jobba med vinklar. Och då finns det tre olika sorters vinklar. De kallas för räta vinklar, trubbiga vinklar eller spetsiga vinklar. Och lite av en del av de här orden kan man nästan lista ut vad som är vad. Jag tog med en dator, en sån här som vi har. Och då tänkte jag, om jag öppnar upp den så här. Så om jag sätter den så här så kan man säga att datorn är öppen i en rät vinkel. Så det här blir en rät vinkel, kallas det. Vinkel mellan skärmen och tangentbordet. Om jag trycker ihop den lite grann så här. Då ser jag att det bildas som en spets här framme. Och då blir den ju spetsigare och spetsigare och spetsigare ju mer man gör tills man stänger upp den. Och den vinkeln kallas för spetsig. Så ända härifrån när det är rät tills man drar ner tills man stänger, så kallas det för en spetsvinkel. Så det här är en spetsig vinkel. Det där är en spetsig, det där är en spetsig och så vidare. Men när den kommer upp hit, precis hit, då är den rät. Om jag då tar ut den lite åt det hållet, då kallas den för trubbig. För då kan man ju tänka att den här spetsen som var här, den blir lite trubbigare. Den blir liksom inte så vass. Och så fortsätter man så här. Och då blir den ännu mer trubbig. Eller det blir i alla fall en större vinkel. Men allt är trubbigt då. Trubbig, trubbig, trubbig och så vidare. Och så kommer den upp hit. Här någonstans är den rätt vinkel. Så det är de tre olika sorters vinklar när man brukar prata om. Trubbig, rät och spetsig. Nu är er läxa att ni ska gå på lite vinkeljakt hemma. Och ni ska hitta en trubbig, en rät